Det jag ska prata om idag då, det är ju utifrån min forskning på barn som inte kan använda talat språk utan använder andra kommunikationssätt. Och det är inte bara det att man inte kan använda talat språk, utan det är också barn som har grava rörelsehinder, CP-skador framför allt. För det är där jag har hämtat min kunskap. Och som ni ser så har jag nu, jag har alltså gått i pension. Och det som händer när man går i pension, det är att man helt plötsligt får massa anknytningar här och där. Så nu är det både Göteborgs universitet och Lunds universitet och lite annat också, handikapputbildning, handledning tillsammans med min man. Så är det när man går i pension, men det är väldigt trevligt. Man kan säga ja till sånt man tycker är roligt och nej till annat, och jag sa ja till detta. Och titeln på det jag ska prata om är alltså: varför är det så svårt att läsa och skriva när man inte kan tala? Och när jag hade förberett alltihopa satt jag igår kväll och så tänkte jag, ja, har jag svarat på det? Hoppas att ingen frågar sen när man kommer till slutet. Men ja, jag tror att jag delvis svarar i alla fall på den frågan. Den är ju nästan en retorisk fråga. And to our English-speaking audience, maybe you understand the title. Why is it so difficult to read and write or spell when you can't use the spoken language? With a question mark, and I'm not sure if I give an answer at the end. Let's see. Nu ska vi se om jag kör åt rätt håll här. Nej. Där. Det här är bara en sån introduktionsbild för att sätta oss lite i stämning. Vi kan ju läsa och skriva på väldigt olika sätt. Vi kan använda vårt alfabet, vi kan använda AKK av olika slag. Bliss-symbolen där uppe att läsa. Då ser man, ska kunna peka också. Jo, där kan man peka. Eller PCS-bilden för att skriva. Och det här med läsning och att läsa åtminstone har varit viktigt i många, många år som ni ser. Till och med så viktigt så att man har tyckt att det är värt att avbilda med målningar. Och där man också ser den här nära kontakten mellan barn och mamma som läser. Och på den undre bilden kvinnan som är intensivt upptagen med att läsa. Vi har också i mitten, i centrum, så har vi en bild på en läsande mamma och ett läsande barn. Och det är ju inte att missta sig på hur nöjd han är över det som händer i den här socialiseringsprocessen in i läsandet. Jag ska prata lite mer om just den lite senare. Aha, vad ska jag prata om då? Jag ska prata om betydelsen av läserfarenheter. Det finns, som jag antydde i de här bilderna, både sociala och psykologiska delar som är viktiga i läsandet och skrivandet och i gemensamheten kring det. Jag ska också prata lite grann om vad vi vet så långt om den tekniska sidan av läsning och skrivning, och speciellt då när det gäller de här barnen med grava problem av olika slag. Lite grann vad vi inte vet, alltså vad behöver vi mera veta. Jag kommer att mera påstå att vi har ett stort behov av valida och reliabla bedömningsinstrument. Men det vet alla ni som jobbar med de här barnen, hur svårt det är att veta vad kan man egentligen. Vad är det vi lyckas plocka fram? Så där har vi väldigt mycket att göra. Och lite grann också vad jag tycker är viktigt att tänka på när det gäller läsning och skrivning. Är det så viktigt då att läsa och skriva? Ja, för många av oss så är det helt naturligt. Och vi gör det jämt. Mer eller mindre. Och idag, om vi nu inte läser på papper och i böcker, så läser vi på våra iPhones och på våra iPads. Och vi har med dem överallt. Och överallt ser man folk som sitter med sina iPhones och håller på med läsning och skickar meddelanden och skriver. Och det gör kanske att språket kommer att ändras lite grann, för vi måste korta av det och så. Det är viktigt för att vi ska kunna delta i samhället på alla nivåer. Vi ska kunna rösta, vi ska kunna veta själva och kunna ta till oss information om vad är det som händer i samhället och vad ska vi tycka. Utbildningsmöjligheter ökar naturligtvis om vi kan läsa.
arbetsmöjligheter helt klart. Vi får större möjligheter att utnyttja ny teknologi och det händer en massa saker ideligen med nytt som man måste lära sig. Man måste skaffa sig nya telefoner fast man inte vill. Jag håller envist kvar med min gamla Ericsson för jag vill inte läsa någonting nytt om hur man ska göra. Jag måste nog. Och då kommer jag ha nytta av min läsförmåga faktiskt. Och inte minst att få tillgång till fritids- och nöjesaktiviteter. TV med våra textremsor. Vi hör saker men vi måste också läsa där. Vi ska kunna vara ute och idrotta och överallt så möter vi text. Och vad ger en läsupplevelse då? Ja, det skapar en, kanske det första jag har skrivit här, skapar en kravlös atmosfär och en känsla av närhet. Och där har vi de där bilderna. Vi har en bild här men vi har då bilden på lilla Edvin som då pojken heter som var i centrum på bilden. Jag har pratat med hans mamma. Hon är medveten om att bilden är med här idag. Som var på tidigare. Det hjälper till att utveckla gemensam uppmärksamhet. Att vi koncentrerar oss på en och samma sak samtidigt. Och att vi också behåller koncentrationen på det. Stimulerar naturligtvis ordförrådet. Introducerar avancerad syntax. Vi kan ju sätta ihop ord. Vi kan ha ett gott ordförråd. Och vi kan sätta ihop de här orden på väldigt många olika sätt. Och, då betyder helt plötsligt meningen helt olika saker. Väldigt enkelt exempel om man bara säger att hästen sparkar Lisa. Och så tar vi samma ord och så vänder vi på dem och så säger vi Lisa sparkar hästen. Det är samma ord, det betyder något helt annat. Och i text kan vi också ha sparkar hästen Lisa. När vi säger det så hör vi att det är en fråga men när vi ser det i text behöver vi inte veta det. Och det här är också sånt som man får till sig genom... Man ökar sin kunskap om detta genom läsning, helt klart. Introducerar grammatik och berättandets konst. Det är inte så himla lätt att berätta. Och det, ni som jobbar med barn i olika åldrar vet hur berättandet låter när man är liten. Då, i förskoleåldern och innan, då är det och sen, och sen, och sen, och sen. Och allting bara raddas upp. Medan vi så småningom har lärt oss att en berättelse har en början som sätter igång alltihopa. Sen händer det någonting i mitten och så finns det ett avslut. Och så är ju litteratur, så är ju böcker också uppbyggda. Så att berätta är en konst. Och inte minst så stimulerar det naturligtvis fantasin. Och ger oss någonting att prata om som inte bara är precis det som är här och nu. Och det är ju också så att ni som har barn med funktionshinder eller arbetar med barn med funktionshinder vet att väldigt mycket handlar om att försöka lösa saker som händer här och nu. Praktiska, konkreta saker. Men man behöver också prata om andra saker. Och kan man inte ta sig runt själv och leta fram vad man vill fantisera om så kan böcker ge en impuls till berättande och till att väcka nyfikenhet och fantasi. Ja, så var vi tillbaka till lille Edvin och hans mamma. Jag träffade lille Edvin i ett helt annat forskningsprojekt och då var han inte särskilt stor. Nu vet jag att hans mamma är här och kommer att ha en föreläsning i eftermiddag som handlar om ögonstyrning för kommunikation och läs- och skrivinlärning. Och så att det rekommenderar jag varmt att man går och lyssnar på hur han är då läsare idag, om jag förstår det rätt, 8 år gammal. Här var han kanske 3-4 år. Men redan tidigt så sysslade man med läsning i den här familjen. Det var viktigt att läsa, böcker fanns och man socialiseras in i läsning. Här har vi ett annat sätt att läsa. Det är också ett barn från ett av mina projekt. Det är ett barn som använder Bliss här och här. Det är också något som jag vill stödja mycket. Att man arbetar med... barnets kommunikation, AKK, vad det nu än är, samtidigt som man läser för att ge barnet en möjlighet att också aktivt ta del i läsning. Ställa frågor till exempel. Peka på en bild och säga, visa, vad är nu det här? Eller att, för när vi läser med våra barn som talar
så läser vi ju väldigt sällan texten bara rätt upp och ner. Vi läser och så säger vi, titta, har du sett den här? Vad är det här? Vem var det här nu då? Och så interagerar vi med barnet vid läsning. Medan det är ju, och för att kunna underlätta det när det gäller barn som använder ett annat sätt än det talade språket, så är det ju viktigt att barnet har sitt kommunikationssätt, sitt AKK, med sig, framför sig, för att kunna ställa frågor, för att kunna svara. Här är en annan som läser. Och det handlar också om socialiseringen i läsande. Det är mitt barnbarn, och här var hon liten, idag hon 6 år. Och nu har hon börjat skriva och fråga och gör precis som alla barn när man börjar. Nu, jag ska skriva kattfarmor. Hur skriver man det? Det börjar på k. Hur ser k ut? För det vet hon inte. Ja, då får vi rita. Och så säger, ja, vad, och sen vet jag att det kommer k. Hur ser det ut? Så hon är på den nivån. Här läste hon om, jag tror, jag försökte titta, jag vet inte vad det är, men jag tror att det står någonting. Det är någon deckare, tror jag. Brottsplats, någonting. Och upp och ner. Men nu, helt uppenbart är det så att hon vet hur man gör när man läser. Och att detta är något viktigt. Och att de här strecken och prickarna och vad det nu är på pappret ger information på något sätt. Och jag vet att professor Ingvar Lundberg, som ju inte längre heller är med oss, som var en stor läsforskare, och som han pratade väldigt mycket om vikten av att man har läsmaterial omkring sig, vad man nu än gör med det, just för att fatta att det här är någonting intressant. Stora syster, som nu går i 2:an, försökte vid samma tillfälle då skriva bokstäver. Hon var inte heller så gammal då. Och då kan man ju trycka på, vad är det då man kan göra? Alltså läsning är ju någonting man lär sig, som man inte har med sig, utan som man undervisas i. Det är en inlärd förmåga som man lär sig på ett väldigt specifikt sätt i skolan. Men kan man göra någonting hemma då, mer om vi nu håller oss kvar på den här nivån? Är det något man kan göra hemma för att muntra upp det? Ja, det visar sig då i studier att tillgång till tryckt material är viktigt. Att man blir utsatt för skrift. Att man har vuxna som modeller. Och att vuxnas attityder till läsning har också visat sig i forskning att det är inte betydelsefullt för hur barn själva tar till sig läsning och hur intressant man tycker att det är att läsa. Och våra förväntningar naturligtvis på barnet. Om vi signalerar att nej, det här är för svårt, alltså det här kommer inte att gå, så är det klart att det är inte lätt för ett barn att försöka vilja börja lära sig läsa. Men tvärtom, om vi visar, jo, men vi börjar och tittar vad roligt det är och bilder och så vidare, så ökar ju möjligheten. Kvantitet och kvalitet i läsningen, och det är en punkt egentligen från min egen forskning, där jag gjorde en sån här studie där jag tittade på läsmiljöer och jämförde. Och då var det väldigt mycket så, alltså jag tror att det här är också kulturella skillnader. I vårt land så är det väldigt vanligt att det finns text. Nästan alla prenumererar på en tidning. Nu kanske lite mer som, vad heter det? Internettidning. Ja, man har den som en app. Men annars så har vi alla i alla år gått och hämtat tidningen i brevlådan. Det är ganska unikt för Sverige, tror jag, det här att man prenumererar på tidning. Så det har funnits, det finns text hemma hos folk och det finns böcker och så. Men det jag såg, där skillnaden mellan, om man tittar på de barnen som kunde läsa något och de barnen som inte alls kunde läsa, så var det bland annat då stor skillnad i hur man läste. Det är det jag kallar för kvalitet. Inte att det är bättre eller sämre, men en skillnad i hur man läste med barnen. Och det var just det här att de barnen som hade lite läsförmåga, där läste man ofta aktivt med barnen. Och fick barnen med i läsprocessen just med hjälp av AKK till exempel. Medan man hos de andra barnen mera läste texten, berättade och läste rätt upp och ner. Nu då, så ska vi se, vad är läsning? Och då finns det något, jag har inte hittat någon bra översättning för simple view of reading. Men ett enkelt sätt att se på läsning, så säger man att läsning består av 2 komponenter. Dels avkodning, det som vi brukar säga läsa ihop. Och för att man har läst ihop
så behöver man ju inte ha förstått ett skvatt. Vi kan läsa, jag tror att vi alla skulle vara väldigt duktiga på nu att läsa ihop finska ord till exempel. Och kan vi inte finska så låter det kanske jättebra, men vi förstår absolut ingenting. Men vi kan läsa ihop. För finskan har en så enkelt förhållande mellan bokstav och ljud så att det blir väldigt lätt att läsa. Men för att vi ska prata om läsning då, så handlar det också om att förståelse, språklig förståelse, läsförståelse och förståelse av det talade språket. Och då kan vi då säga att läsförståelse handlar om att konstruera innebörd i en text. Och det är beroende av fonologisk medvetenhet. Och det tror jag ni hörde om igår, eller hur? På professor Lights lecture about phonological awareness, I suppose. Och förmågan att upptäcka ljudstrukturen i språket och att identifiera ljudkomponenter. Att höra ordet inte bara som ett helt ord utan faktiskt uppfatta att det här består av olika. Irene. Så bra. Sen måste man också kunna avkoda den här tryckta texten till språkliga enheter och läsa ihop det till något begripligt. Det innebär alltså att man går från bokstaven eller grafemet till fonemet eller ljudet, som man då har förmåga, som man då kan förstå någonting av om man har fonologisk medvetenhet. Det krävs ett ordförråd. Det krävs också att man kan integrera de enskilda orden när man väl har läst dem till en text. Och det behöver man ofta någonting som vi använder mera kanske i andra sammanhang, prata om central koherens, men jag tycker att det är relevant också här. Man måste kunna koncentrera sig på att försöka fånga mening och forma gestalter. Och jag skrev där nere, se skogen och inte bara träna. För ser man bara träden så blir det inte mycket av det hela i alla fall. Utan man måste kunna se helheten. Och till det krävs också omvärldskunskap. Det här med ordförråd och att det krävs väldigt mycket kunskap. Jag vet, det finns något exempel, jag tror att det är Ingvar Lundbergs någon bok om dyslexi, där han berättar om ett barn som läser och läser och läser och läser och bland annat läser om mullpipor och tjuvostar. Och det är inget konstigt för det barnet. För det barnet saknar kunskap om, finns alla vuxna omkring verkar ju kunna så mycket om en massa ord, så det är klart att det måste kunna finnas både mullpipor och tjuvostar. Vad det stod egentligen, det kommer jag inte ihåg. Men vi ska inte vara förvånade om barnen läser ihop och får det ihop det till något väldigt konstigt, som vi tycker konstigt. För det krävs som sagt en massa kunskap för att kunna förstå. Vad ska vi se? Hoppar jag för fort? Då. Nej, vi ska backa en bild till. Det är ett annat sätt att se på samma sak. Där vi då har läsning där. Vi har avkodning. Av någon anledning så lyckades jag inte få... Jag har ändrat från engelska till svenska. Jag har gjort den här bilden själv, men jag vet inte hur jag bar mig åt. Så att jag lyckades inte. Men avkodning och förståelse i alla fall. Och avkodningen, det handlar ju då om, som vi sa, att man, ja, dels att man kan bokstäverna naturligtvis, att man har fonologisk medvetenhet. Förståelsen handlar om ordförråd, vi har kunskap, syntaktisk kunskap, och det är klart att alltihopa hänger också ihop på något vis med vår kognitiva utveckling. Vi kan inte börja läsa om vi är under ett år. Det är i alla fall inte normalt och inte vanligt att man kan det. Och det hänger också ihop med minneskapacitet. Och det som jag tycker är väldigt viktigt då, den här tidiga informella inskolningen i läsandet. Då är vi framme vid bakgrunden till mina studier. Och då vet vi alla som arbetar och nära de här barnen, lärare eller föräldrar eller vilka vi är, att läs- och skrivproblem hos barn med grav CP-skada och föga eller inget funktionellt tal är välkänt. Så ser det ut. Och vanligtvis finns det också ett gap emellan deras läs- och skrivförmåga och övriga intellektuella förmågor som vi inte riktigt kan förklara.
Och jag kan väl också berätta då att min ingång i det här var ju lite, det är alltså många år sedan, 25 år sedan tror jag. Och då handlade det om att vi skulle göra ett projekt om kommunikation. Och det var min första kontakt med Bliss. Det var min första kontakt med AKK. Jag hade, som Gunilla sa, jobbat med barn med funktionshinder innan, men det var blinda barn. Så punktskrift var jag väl förtrogen med, men inte detta. Och då barnen hade sina standardkartor och kunde ju använda dem, ungefär 500 symboler, och var rätt bra på det. Men samtidigt så kunde jag ju se, då var jag alltså väldigt naiv. Och sa, men varför använder man inte bokstäver och ord? För då kan man ju med hjälp av det skrivna texten så kan vi ju kopiera eller lägga filter på det talade ordet helt och hållet. Vi behöver inte tappa någonting överhuvudtaget. Och då sa ju både lärare och föräldrar att jo. Det kan du säga. Det är faktiskt svårt. Och då blev det ett sånt problem för mig som jag tyckte att jag måste försöka, en fråga som jag då tyckte att jag ville försöka svara på. Varför var det så svårt? Och det är klart att det finns en massa svårigheter som barnen möter. Den språkliga förmågan kan vara bristfällig, både expressivt då, som jag pratat om, och man kanske inte har så stort ordförråd. Men även receptivt. Man förstår inte allt som sägs, beroende på kanske att man har begränsade erfarenheter. Man har inte kunnat ta sig runt. Jag känner att jag vänder ryggen åt er, men jag får försöka titta här istället. Fonologisk medvetenhet kan vara problematiskt. Minnesförmåga. Det finns studier som visar att det kan vara svårt med vissa minnesuppgifter. Motorisk förmåga naturligtvis, och det här som vi, om vi pratar om den här informella socialiseringen in i läsning, det handlar ju om att kunna hålla i en bok också. Att kunna bläddra, att kunna vända blad, att kunna peka när man läser tillsammans och säga vad är det? Och allt det ställer ju till det naturligtvis. Bristande artikulatorisk förmåga, att det faktiskt betyder någonting att man inte kan använda det talade språket, ljuden. Och sen förstås miljöfaktorer, omvärldskunskap och erfarenheter som vi har pratat om. Och hjärnskada. Var den sitter, det vet vi ju inte heller. Och begåvningsnivå har också sin betydelse. Nej, vi hoppar den. Så syftet med det hela, det var då att studera läs- och skrivutveckling hos barn med grav tal- och CP-skada och att försöka sätta barnens läs- och skrivförmågor i relation till kognitiva och språkliga variabler för att se liksom, vad kunde jag hitta några förklaringar. Sen ville jag också analysera stavfel för att försöka, då tänkte jag att när man då stavar så visar man på ett sätt hur man gör. Vad är det man, vilka bokstäver använder man, hur skriver man ihop sina ord, och det kan ge en indikation på hur man, vad det är för strategier barnen använder vid stavning. Och barnen som har ingått i mina studier, de har då alla anartri eller svår dysartri. Ingen av dem hade särskilt mycket självständig förflyttningsförmåga, svårt med huvudkontroll, finmotoriska problem som jag har sagt. De hade, många av dem, i de första studierna så använde man, det var barn som hade Bliss som sitt primära kommunikationssätt. Men i andra studier så har vi också mött barn och inkluderat barn som har annan AKK. Och jag kanske ska säga det att det jag ska prata om, resultaten blir ju lite, jag plockar från några olika studier, bland annat från en longitudinell studie. Som jag tycker visar ganska mycket hur det hela såg ut. Det var barn som jag träffade när de var 6 år. Jag träffade dem när de var 9 år. Och jag träffade dem när de var 12 år. Och det är intressant att se vad hände med deras läsning under den tiden. Och den andra studien, det andra området som jag tänker prata lite grann om också. Visar resultat ifrån, och de går i samma riktning egentligen. Det är en tvärspråklig studie som jag gjorde tillsammans med Martin Smith från Trinity College i Dublin och med Maria Larsson som då var min doktorand här vid Göteborgs universitet. Vad gjorde vi för någonting? Ja, vi använde lästest som då försökte mäta både avkodning och förståelse. Vi hade stavningstest,
test på språklig förmåga, och det var för de som är inom området, så var det framförallt ordförråd med hjälp av Peabody, och det var också trogg använde vi för hela satser, förståelse av hela satser. Naturligtvis test på fonologisk medvetenhet, arbets- och korttidsminne, och vi tittade också på barnens begåvning för att se hur det hela hängde ihop. Och innan jag går in på detaljresultat så tänkte jag att om jag gör en sammanfattning av resultaten så här, så har ni det i huvudet när vi går vidare till mera detaljer. Och då så såg jag för det första att barnen som använde AKK visade god fonologisk förmåga. De kunde alltså inte, men hade stora svårigheter att läsa och stava. Och tittar man på annan läsforskning hos barn som talar, så har ju fonologisk medvetenhet och fonologisk förmåga har en god prediktiv kraft. Är man duktig på det området, klarar man detta bra, då brukar man också kunna klara läsa och skriva. Så här var det liksom en diskrepans, kan man säga då, en skillnad mellan de här barnens svårigheter och barn, talande barn. Och har man, när det gäller talande barn med dyslexi, så är det ju också så att de har i allmänhet inte särskilt god fonologisk förmåga. Så det finns ett samband där som jag inte hittade här. Det jag också kunde se, det var att läsning var svårare än stavning. Och att visuellt presenterat material var extremt svårt. Och jag ska visa det, vad det handlar om. För jag tror att det var, jag tror fortfarande att det är viktigt. Så det var huvudresultaten. När det gäller fonologisk medvetenhet så tittade vi på igenkänning av rim, och det gick till så att vi hade ett papper med en massa olika bilder på, slumpmässigt placerade på pappret, och parvis så rimmade de på varandra. Det var bild på ett hus och bild på en mus till exempel. Och innan barnen skulle peka vilka bilder som rimmar med varandra, så gick jag igenom alla bilderna och sa vad är det här och vad är det här, för att man skulle vara säker på att de hade den ljudbilden. Men sen har jag också det som vi kallar muntligt presenterade ord och ej muntligt presenterade ord. Och då gjorde vi samma procedur. Vi gick igenom bilderna. Sen gjorde vi helt andra saker, andra testuppgifter. Och först vid slutet av testsessionen, kanske efter en och en halv, två timmar, beroende på hur länge barnet orkar hålla på, så tog jag fram det här rimpappret igen, och då fick man ingen repetition av vad som var på bilderna, utan man fick bara se bilderna, och så skulle man på samma sätt då peka, plocka ut de par som rimmade med varann. Och det var alltså, som ni nästan förstår varför jag brer ut texten så mycket kring det, så var det väldigt stor skillnad med hur man klarade de två uppgifterna, fast det var ungefär samma ord. Och jag tror också att det är relevant. Fonemsyntes, hur man ljudar ihop ord. Ljudidentifikation. Finns det något l i katt till exempel? Svara ja eller nej. Det är naturligtvis så, som ni förstår, att hitta testuppgifter som på ett bra sätt, reliabelt sätt och tillförlitligt sätt mäter språkförmåga hos barn som inte kan tala. Det är inte så lätt. Vad är det vi mäter? Ibland så kan man undra, vad är det jag har mätt? Har jag mätt barnets motoriska förmåga för att det var besvärligt att peka? Var det det jag mätte egentligen? Så det jag är helt medveten om att, ja, vi behöver inte gå igenom dem mer. Virvar. Men om vi tittar på de blå strecken, så är det barn med, det här är då från den longitudinella studien. Vid tillfälle ett var barnen 6 år. Tillfälle 2 var de 9 år. Nej, fel. Där är vi, va? Tillfälle 2 så var de 9 år, och här var de 12 år. Och tittar vi på de talande barnen, så ser vi att, ja, alltså vid 9 års ålder så slog de i taket. Det var liksom ingen idé att fortsätta testa de barnen, för då var de klara med det här. Men vi ser också att de här barnen som inte har något talat språk ligger högt. De är duktiga på detta. Det är vissa saker som är svåra. Och det är till exempel det här som är att bedöma ordlängd.
att tala om vilket ord är längst om jag då har lokomotiv och... Nej, det blir inget bra. Orm och häst. Nu skiljer det bara på ett ljud där, men vilket ord är längst? Och i en tidigt stadium så säger barnen att orm är längst. Förstås. Och det här höll i sig, det var svårt. Det var en sån sak som var svår för barnen länge. Men i huvudsak så klarar de sig bra. De är duktiga på att upptäcka rim och känna igen det. Och här hade vi då bara de här rimmen som, där vi hade direkt presenterat även ljudbilden för barnen. Här är en från en annan studie, och då tänkte jag bara att vi ska titta på det här. Här har vi jämförelsegruppen och här har vi barnen med talskada. Och här är det de olika uppgifterna. Och då ser ni att rim, det var lätt för båda grupperna. Det var det lättaste. Det som var absolut svårast för de barnen som inte har ett talat språk, det var det visuellt presenterade rimmet. Det var lite svårt också för de andra barnen, men inte alls lika svårt. Här kom segmentering, att kunna dela upp ord på sista plats. Den låg också långt ner här. Men här, det här är svårt alltså, när man inte har fått ljudbilden. Det är det enda ni behöver komma ihåg från de där strecken. Sen hade vi också stavningsuppgifter, diktamen av ord och diktamen av nonsensord. Och då kan man fråga, varför har vi diktamen av nonsensord? Jo, det är ju för att se, alltså diktamen av ord. Jag hade ett barn som ingick i studien som hade 0 eller 100% rätt när hon skulle skriva ord. Antingen kunde hon dem eller kunde hon dem inte. Och då visade det sig att de hade haft veckans ord i skolan. Och de orden som hon hade haft som veckans ord, de hade hon lärt sig utan till, så de kunde hon skriva. Men när hon kom till de här nonsensorden, ord som egentligen inte fanns, utan hon skulle lyssna in dem och se hur hon skulle stava dem, så gick det inte alls. Så det är ett sätt att försöka att försöka se hur man kan använda den fonologiska kunskapen. Och sen hade jag också en tredje uppgift som var stavning av ord, som var, det var fotografier helt enkelt. Och väldigt rena fotografier och bara en sak, en katt, ett hus, en gitarr, vad det nu var. Och så fick man inte veta vad det var, utan man fick bara säga skriv det som är på bilden. Men ser du vad det är på bilden? Ja, det visste man, och man kunde också på sin bliskarta peka på katt eller hus eller vad det var för någonting. Men, ja, men försök att skriva då. Nej, det var för svårt. Och då så, i en sån här situation så kan man ju, är man fri att göra vad man vill. Så då sa jag, men om jag säger ordet då? Om jag säger katt, kan du skriva då? Ja, då kunde man börja och försöka stava. Och det här är ytterligare ett exempel tycker jag på det här att när man får bara en bild så kan man inte presentera, så kan man inte, man hör inte ljudbilden. Och det var faktiskt, det var ju barn också som talade om det för mig, att jag hör inte ordet i huvudet. Och då tror jag kanske, om man känner igen det och så, vad är det man menar när man inte hör det i huvudet? Ja, det kanske är att man inte kan höra det i huvudet. För ska vi stava ett ord som vi inte riktigt vet, då måste vi ju ha det i huvudet ganska länge. Och så måste vi liksom bena ut och vi måste lyssna på det och se vad kommer sen. Och särskilt om det är namn till exempel som vi inte är vana vid. Nu kanske det finns någon här som har ett polskt efternamn. I allmänhet brukar det vara en massa konsonanter tillsammans. Ni ser det här ett sånt där namn framför er. Och så ska man försöka stava det. Och då räcker det oftast inte för oss att vi liksom, eller läser ut det inne i huvudet, utan då börjar vi som 6-7-åringarna, då börjar vi också stava z och så och försöker få ihop det. Och då såg det ut så här. Samma sak här för barnen som talar. De kunde lite grann, som 6-åringar så kunde de lite grann läsa och skriva, eller stava menar jag här. Och ganska snabbt så fixar de det här. De har lite svårt också med de här visuellt presenterade materialet. Det som är slående när det gäller de här barnen,
Och de var, jag ska också säga det, att de var valda så att de från början var testade med normal begåvning. Det var normalbegåvade barn från början. De kunde inte läsa alls. Sen hände det en hel del när man börjar skolan. Efter 3 år har det hänt detta. Men sen så går det 3 år till. Och då händer i princip ingenting. När det gäller stavning. Det stannar upp. De har svårt, som ni ser, med de här visuellt presenterade materialet. Det ökar så att efter när de har gått i skolan då i 6 år. Eller efter 6 år så kan de något mer. Och det här är ju då naturligtvis intressant att se. Vad beror det här på? Som jag sa så tittade jag också på vad det var för fel man gjorde. Och de vanligaste felen man gjorde om man inte använde ett talat språk, det var ju uteslutningar. Man hoppar helt enkelt över bokstäver. Eller också stoppar man in andra bokstäver. Men det var mera ovanligt. Och det var väldigt ovanligt att man gjorde fonologiska fel. Alltså att man skrev ordet ljudenligt men felstavat då enligt svenska stavningsregler. Det var väldigt ovanligt. Det var istället det som i kontrollgruppen så var det som ökade väldigt mycket med ålder. Ju äldre man blev, och de fel man gjorde, de blev allt mer fonologiska. Vilket betyder att man använde ju en fonologisk strategi vid stavning. Och utgick ifrån den. Och då kunde det ju bli fel, naturligtvis. Jag hade en liten kille i kontrollgruppen som skulle skriva sked. Och han var 6 år gammal. Det är inte så lätt att skriva sked när man är 6 år gammal. Men han tänkte länge och så skrev han H-E-D. Det är inte så dumt. Så han gjorde då en typ av de här felen. Minne tittade jag också på. Och då är det auditivt. Nej, det här är visuellt minne. Där man då klarar sig lite bättre än med auditivt minne. Det här är en minnesspann där barnen fick. Men här, det är ju naturligtvis här, vad är det jag har mätt egentligen? För att ett talande barn, nu har jag ingen jämförelse med de talande barnen. För jag tycker det går inte. Utan det här är mer en jämförelse mellan de olika modaliteterna. För ett talande barn, det går ju till så att man säger 7, 9, 6. Säg efter mig, 7, 9, 6. Och ett barn som inte kan tala måste ju då, och med svårigheter att peka på 7, 9, 6. Och det hinner hända väldigt mycket innan man har kommit fram till det. Och man hinner tappa det många gånger. Men uppenbart är att man har lättare för, man fick bättre resultat ska jag säga i den här studien på när det gällde visuellt minne. Sen då blev det lite intressant att titta i den här gruppen som jag hade. Det här är ett material på 38 barn tror jag det var. Vi säger 28. Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag vet att det var 10 barn som, ja 28 stämmer. 10 barn som kunde läsa något. Och de andra kunde inte läsa alls. Det var 0. Och då blir det intressant att titta på de goda exemplen och säga, vad är det som de här barnen kan? Vad är det de har för egenskaper som gör att de kan läsa? Vad är det som skiljer dem från de andra? För att man ska kunna se det något vi kan använda i läsinlärning sen. Och då var det så här att det fanns inga skillnader i kronologisk ålder. Jämförelsemässigt, ingen skillnad i begåvning. Det handlade alltså inte om begåvningsnivå. Ingen skillnad i diagnos, CP-diagnos, ingen skillnad i talskada. Det fanns ingen skillnad i antal år med bliss. Men det fanns skillnader i minne, minneskapacitet, minnesförmåga. I verbal förståelse, ordförråd, mängd lästräning, och det är väl bra att det skilde i det. Det hade varit värre om det inte hade skilt överhuvudtaget. Men att lästräning har effekt. Och sen tycker jag att den här nästa punkt där är viktig. Nej, jag trycker hela tiden fel. Antal bliss-symboler som används. De hade hållit på med bliss ungefär lika länge. Haft sitt AKK lika länge. Men de här barnen som kunde läsa, de använde sina bliss-symboler. Och det antalet bliss-symboler, det användes mycket mer.
Och med det, och sen så var det också så att det här är lärarbaserad information. Då visade det sig att alla de här 10 barnen som kunde läsa, där använde man talsyntes direkt kopplat till läs- och skrivträningen. Alla barnen hade talsyntes, så man använde kommunikation. Men här använde man det så att barnen kunde själva laborera med sitt stavande och få direkt återkoppling från sin talsyntes. Det jag tycker är viktigt med detta... Ja. Jag är bara nyfiken på om det här med antal blivssymboler som används, var det barnen som använde blivssymboler eller var det omgivningen? Nej, som använde? Barnen. Barnen. Det är en bra fråga, för det skulle kunna vara tvärtom. Men det var barnens egen användning av blivssymboler. Det jag tycker är viktigt med det här, och hur tolkar jag det här? Jo, jag tolkar det så att språk, användning av språk överhuvudtaget är viktigt för läsning och skrivning. Vilket språk det än är. Det kunde ha varit, nu råkade det vara Bliss här, det kunde ha varit PCS, det kunde ha varit något annat. Men att man aktivt deltar i samtal, att man använder ett språk så mycket som möjligt. Jag tror att det tycker jag, och verbal förståelse. Det finns flera saker här som jag tycker stämmer överens med det, att använda språk är betydelsefullt. Jag har en klocka där borta, jag ser. Jag ska försöka hålla tiden. Det är kaffe sen, va? Ja. Jo, syften i den här tvärspråkliga studien. Helt enkelt så var det så här, då började vi fundera. Jag hade träffat Martin Smith och vi hade jobbat ihop en del. Och vi började fundera, är det så att... Jo, för att man får olika resultat. Man kunde se olika resultat i English speaking studies och när det var Swedish speaking. Och handlar det om att språken är olika, att de har olika ortografiskt djup, alltså att det är olika samstämmighet mellan bokstav och ljud. Och vi alla vet, we all know, except for the English speaking people, how difficult it is. Hur svårt det är att koppla bokstäver till ljud i engelskan. Jag har i min gamla arbetsplats så har jag infödda engelsmän och ibland särskilt namn, vet ni. Så vet man, så kunde jag gå till dem och säga, men hur ska jag läsa ut det här namnet? Hur låter det här? Ja, som det vet jag inte, om inte jag får höra personen själv säga. För det kan uttalas på väldigt många olika sätt. Så det finns alltså en mycket sämre samstämmighet mellan ljud och bokstäver i engelskan. Och jag nämnde finskan tidigare som har en perfekt samstämmighet och vi ligger någonstans mitt emellan. Tyskan är också bra. Och kan det då, skulle det kunna betyda att man får olika resultat? Och de här, ja, det är bara för att peka på, det var irländska barn, ni ser att de hade, det är språklig ålder, kronologisk ålder. Och längst bort så finns det någonting som heter p-värden här. Det här värdet betyder att det var ingen skillnad egentligen, ingen statistisk skillnad i språklig ålder, inte i kronologisk ålder och inte heller i mental ålder, även om de svenska barnen då var mentalåldersmässigt lite yngre än de irländska barnen. Men de är i stort sett jämförbara grupper. Och då kunde vi se att det skilde inte särskilt, hela tiden är de svenska barnen något sämre, som ni ser, ligger lägre utom i läsning där de ligger rejält lägre. Det blir en signifikant skillnad. Våra svenska barn var sämre på att läsa än de irländska barnen. Och sen gjorde vi en grej som vi tyckte var väldigt fiffig. Vi delade upp de här barnen i olika läsgrupper. Det har försvunnit utanför text här. De som inte kunde läsa alls, då slog vi ihop de irländska barnen och de svenska barnen. De blev 28 stycken. 10 stycken kunde inte läsa. 10 stycken var avkodare. De kunde avkoda men de förstod inte vad de läste. Och 9 stycken var vad vi kallar för goda läsare. Det var en ganska låg nivå men ändå de läste, där de klarade uppgifterna och de läste ihop. Och de förstod vad de läste. Och då skilde det på... ålder, de goda läsarna var äldre, det är inte så konstigt. Ingen skillnad i begåvning, det var samma sak som jag fick sen tidigare. Ingen skillnad i språklig ålder
Och det här betyder i princip ingen statistisk skillnad i mental ålder. Men det var väldigt skillnad i antal skolår. Och då är det ju så att de irländska barnen var framförallt de som då kunde läsa ganska mycket. Men även de svenska barnen som hade flera skolor, de var bättre på att läsa. Och det är ju inte så konstigt kanske heller. Nu ska vi se, nu ska jag hoppa lite grann så att vi får... Nej, vi är nog framme här. Så sammanfattning av resultaten är då att trots god fonologisk och verbal förmåga och vid tillfälle 1 i den här longitudinella studien, om ni kommer ihåg, vid 6 års ålder, god intellektuell kapacitet, de var normalbegåvade, matchade med de talande barnen, så har barnen med talskada och CP-skada stora svårigheter att läsa och skriva. Det sker en viss förbättring under de första skolåren, men sen så stannar utvecklingen av. Och på något sätt så tycks inte barnen kunna använda sina fonologiska förmågor när de läser och stavar. Och man kan undra över om den här, att det stannar av, är det en genuin nedgång eller ett resultat av bristande erfarenhet som blir tydligare med åren. Och det vill jag tro. För det här känner jag också igen från andra studier. Det finns studier på barn med specifik språkstörning till exempel som Nicola Botting har gjort. Där hon får samma resultat, att det stannar av. Det finns studier inom autismområdet, just nu kommer jag inte på något bra exempel, men jag vet att det finns studier där också, som, där det ser ut som att utvecklingen stannar av. Det som händer här, det är att om man då förväntar sig en viss uppgång med kronologisk ålder, så är det ju så att de här barnen, de gör bättre och bättre ifrån sig. Det gör de. De klarar fler uppgifter. Men skillnaden i kronologisk ålder och vad de klarar mental åldersmässigt blir större och större. Och då ser det ut som att det är ett väldigt stort gap. Men jag tror alltså att det här handlar om bristande erfarenheter. Och det är klart, ni tänker alla barn som springer omkring och tjatar och rör sig och så. Och samlar på sig massa erfarenheter på egen hand. Här måste det ju finnas någon som hjälper till. Och se till att man får de här erfarenheterna. Och uppmuntra till de erfarenheterna. Vi kunde se att de irländska barnen var något bättre vad gällde läsning och stavning. Men de hade problem med någon ord. Det tolkade vi då som att det handlade om det här med strategier. Men där lär man sig kanske mer från början då i skolan. Att en viss ändelse låter på ett visst sätt. Hela den delen, man delar upp ordet i komponenter snarare än i enstaka ljud. Vilket gör att de fick svårare med de här non-orden där de behövde dela upp varje ljud. Och svenska barn som vi sa hade problem med muntligt presenterat material. Läsförmågan var beroende av skolor och ålder. Vi hoppar några stycken där. Men, för det tycker jag också är viktigt, att nej, kära någon. Där. Stora individuella skillnader som visar på behovet av individuellt anpassade bedömningar och interventioner. Att man kan inte ta ett färdigt koncept liksom och tro så här ska jag göra. Och det här är mina slutsatser då som jag har fortfarande hänger kvar vid. Att avsaknad av talförmåga hindrar inte perception och analys av ljudstrukturen i talat språk. Men det skapar problem vid läs- och skrivinlärning, uppenbart. Jag tror alltså att det påverkar den fonologiska kodningen i korttidsminnet negativt. Det här när man då upprepar i huvudet ett ord. Och det hindrar den här subvokala upprepningen och skapandet av fonologiska representationer i arbetsminnet som är tillräckligt stabila. Det var en lång mening. För att medge kodning av ljud. Jag menar alltså det här att för att du ska kunna stava och när du ska kunna läsa så måste du kunna behålla ordet i huvudet tillräckligt länge för att du ska kunna dela upp det i sina komponenter och se vad det handlar om egentligen. Åtminstone i början. Sen när vi nu är, de flesta av oss är automatiska läsare, så gör vi ju inte den processen. Det här går på ett automatiskt plan. Men här är det betydligt tidigare. Och då behöver man kunna ha en stabil ljudbild. Och har man fått in en liten blurrig ljudbild i huvudet eller ett ord som man inte förstår, så är det inte så lätt att ha det i minnet och försöka dechiffrera det.
Och sen tycker jag också då det här att det visar att en fonologisk medvetenhet har inte samma prediktiva styrka som hos talande barn. Det spelar ingen roll att man klarar de här uppgifterna bra. Man kan inte använda det riktigt ändå. Och vad måste vi fortfarande studera? Ja, vi måste fortfarande titta, tänker jag, på betydelsen av fonologisk förmåga. För det är inte färdigt. Arbetsminnets roll. Hitta bra sätt att titta på arbetsminne. Hur ska vi kunna titta på det? Hur ska vi kunna få en bild av det hos de här barnen? Titta mera på strategier. Vilka strategier används? När jag analyserade stavfelen så såg det ju inte ut som man använde en fonologisk strategi. För man kunde ju peta in vilka bokstäver som helst. Vad gör man då? Och hur gör de här barnen som kan läsa? Att få dem att berätta, hur går det till? Vad är det de går på? Talsyntesens betydelse. Och vi behöver... Nej, igen. Vi behöver evidensbaserade interventioner. Vi måste veta vad det är vi gör. Och vi måste ha bedömningsinstrument som vi kan använda. Och då tror jag att man behöver datorisera bedömningsinstrument för att minska effekterna av rörelsehindret och talskadan och så. Nu tror jag väl att detta är nästan sista bilden. Ja, att tänka på, öka barnets erfarenheter, det tror jag är jätteviktigt. Ge barnet språkliga uttrycksmöjligheter tidigt, och med tidigt menar jag alltså AKK, vilket AKK som helst, sätt igång tidigt, 1 års ålder, så fort man vill uttrycka sig själv. Och det är ingen idé, man kan inte säga att det är för tidigt. Det finns ingen som tycker att en 2-åring läser för tidigt om de kan peka på McDonald's M:et och säga att där står det McDonald's. Då säger vi, åh vad bra, kan du se, kan du läsa det? Och då tycker vi det är bara bra. In med saker tidigt. Gör barnet uppmärksamt på språk och språkljud och i övningar i lek. Lek med ljud och ramsor och som vi håller på med de andra barnen. Det är jätteskojigt. Öka ordförrådet på olika sätt. Ge barnet möjlighet att delta språkligt när man läser för barnet genom att använda barnets AKK. Klistra bilder i böcker, klistra PCS-bilder eller vad det nu är, Bliss, vad det nu är, i Alfons Åberg överallt där så att man har bilderna. Använd talsyntes och framförallt se till att det är skojigt. Det ska inte vara träning, utan det är roligt att läsa. Och då så var det så här, har jag svarat på frågan? Och då satt jag och tänkte igår, vad har jag för svar på frågan? Det är många faktorer som spelar in, som ni förstår. Motivation. Förväntningar från oss på barnen. Erfarenheter. Och när vi tittar på den, och det är ju som ligger utanför den här lästekniska sidan. När det gäller den lästekniska sidan så tror jag ju då på det här att det handlar en del om den här fonologiska loopen och förmågan att hålla saker i huvudet. Så det är många saker som måste in samtidigt. Jag tror att det var det jag tänkte. Ja. Så.